Hej, varmt välkommen till säsongens femte avsnitt av Rapportfloden. Idag kommer vi helt att fokusera på stockpicking. Världen svämmar över av billiga pengar. Senast i raden av centralbanker öppna kranarna var ju den kinesiska. Men på samma gång så håller marknaden lite grann andan inför det kommande Fed-beskedet ikväll. I den här osäkra miljön så gör man bäst i att hålla sig till stockpicking. Så därför har vi idag tagit hit två riktigt duktiga stockpickers, Thomas och Thomas. Thomas Linnala, chefredaktör på Placera, och Thomas Merits, förvaltare på Lancelot Avalon. Välkommen bägge två. Tack. Hörrni, innan vi går in på stockpicking, vad är er bedömning av marknaden, börsen generellt just nu? Lite kort bara. Min personliga åsikt är att vi står vid något slags skönt läge där allting ser fantastiskt ut och det är precis då det kan smälla till ordentligt. Jag säger inte att det ska det, men det kan. Jag är också ganska orolig. Allting verkar, all dålig nyheter skakar man bara av sig och alla bra att man fastar på. Jag tycker det är en väldigt hög, en låg riskaversion skulle jag säga. Kan man säga att då får man nästan lite hjälp av marknaden att skilja agnarna från vetet, eller? Det verkar ju hända nu lite grann. Om man tittar på bolag som Eniro eller Fingerprint, det verkar lite som att tidvattnet går tillbaka nu. Och då ser man vilka som inte haft badbyxor på sig, liksom, som får det bara för sig. Så det kanske kommer, och det tror jag är välbehövligt, en sån period då som du säger, agnarna skiljs från vetet. Men med det sagt så finns det också... Tidvattnet går åt andra hållet också. Vi ser bolag som Electrolux som gör ett intressant förvärv i och för sig, men kursen stiger på ryktet och det stiger på det nya ryktet och det stiger på bekräftelsen och det stiger på nyemissionen. Och vi vet ännu inte om det har blivit godkänt i USA eller inte, så att det funkar åt bägge hållen. Det finns en otålighet. Och blir det inte godkänt finns det en stor bot där också. Jag tycker det är lite fascinerande där förvärvet. Ni har fått ta med er aktier som ni gillar, men ni har också fått ta med er några som ni inte gillar. Och du nämnde Fingerprint. Det är ett bolag som du inte gillar, men inte det en no-brainer? Vem vågar sig på Fingerprint i det här läget? Alla som köper aktier nu när det värderas 1,7 miljarder. Det är fascinerande för mig när ett bolag som bara finansieras med nyemissioner, inte genom vinst och omsätter 100 miljoner förra året, kan värderas till 1,7 miljarder. Nu kan du säga det för ett år sedan när det värderas till det dubbla. Men bara för mig så blir det... jag förstår inte vad som händer och då blir jag fascinerad och jag vill titta på det, men jag blir ju mer jag tittar på det desto räddare blir jag liksom. Vi ska titta lite på ett klipp faktiskt, för så här sa den numera insidermisstänkte VD:n Johan Karlström till Svenska Dagbladets Johan Dahlberg i samband med Cision-affären. Ja, uppenbarligen så har ju vårt brand, vårt renommé tagit stor skada. Kan det här mynna ut i någon slags juridisk process? Det är under utredning, men det är mycket möjligt, ja. Skadar förtroendet, säger han. Nu är det han själv som är ute och skadar förtroendet. Kan det bli värre, Thomas? Nej, det kan inte bli värre. Jo, det kan bli värre. För en aktie kan alltid falla 100%. En aktie kan alltid falla 100% och en vd kan alltid bli fälld för grovt insiderbrott också. Så att det kan bli värre. Vi ska ju komma ihåg att han är trots allt bara misstänkt, så att vi ska ju inte hävda någonting annat. Men vad säger du, Thomas? Det, ja. Visst, alltså, bolaget har en person i tidigare ledningen som är dömd. Finns det brott? En styrelsemedlem som är misstänkt och nu en vd som är misstänkt. Det är inte bra. Det är också de som äger rätt mycket aktier och sätter ut de här positiva nyheterna. Alltså, om man räknar pressmeddelanden från Fingerprint blir det ganska löjligt. Alltså, det är väl mer än ett bolag som Electrolux till exempel, som är ett riktigt bolag i jämförelse. Jag tycker inte det finns någon substans i det. Om man dessutom lägger till liksom teknologirisken, vad gör Apple? Är den här teknologin den som kommer råda? Är den här leverantören av den teknologin som kommer råda? Och återigen, alltså att de ska räkna hem att man ska tjäna någonstans i framtiden ens 2 miljarder så att det blir en bra affär att investera. Jag kan bara inte riktigt se det. Men jag håller med om det resonemanget, men det resonemanget har jag fört när aktien gick hela vägen upp. Och nu dalar det. Thomas, du har ju många privatkunder som läser det du skriver. Det är ändå de som har drivit på det här väldigt mycket. Hur resonerar dina kunder? om jag visste det. Jag skulle faktiskt vilja ge en lite annan bild. Jag skulle säga att det är ledningen som har drivit på det här från första början. Det är ledningen som har trots allt skapat det här
drevet av småsparare, barfotanalytiker som ger sig in i en gruppmentalitet som ibland dyker upp. Ibland, och jag säger inte att de har gjort fel, men jag säger att ibland har liksom ledningen verkligen varit behjälplig för att skapa det här. Och det, jag skulle säga att det har varit så i Fingerprints fall. Lite kommunicerande kärl som har hjälpt varandra, ja, på vägen. Ja, många pressmeddelanden, och framförallt man har ju byggt det här aktiecaset på prognoser som har legat väldigt långt fram i tiden. Och det kan man ju naturligtvis göra, men då måste man inse att det innebär en otrolig risk också. Det är så mycket som kan hända som kan störa det här. Och det, jag tänkte på det du sa också. Att investera i aktier handlar ju om förtroende. Jag tar mina surt skattade pengar och så sätter jag dem i bolaget och förväntar mig att ledningen ska förvalta dem efter bästa möjliga förmåga och skapa mervärde. Jag har tagit det beslutet på basis av prognoser som ledningen har lämnat. Jag har förtroende för ledningen, och när någonting sånt här händer så skadar det förtroendet, och det är därför kursen faller så mycket. Aktier handlar om förtroende, investeringar handlar om förtroende. Därför är det som händer i bolaget allvarligt för bolaget och för deras förmåga att göra nyemissioner i framtiden om de behöver det. Man kan ju nästan tycka att förtroendet skulle skadas ännu mer. Det har ju varit ett väldigt dropp i aktien, men kanske ännu inte tillräckligt. Det var lite som du sa, alla aktier kan gå till noll. Alla tal kan delas på två. Och det man gör när man gör analys är att man börjar liksom, man tar det ledningen och bolaget säger, och så börjar man liksom man sparkar lite på det, man tittar efter andra hypoteser. Och när man då ser ett bolag som ger en prognos, de gav en prognos i september 2013 om hur mycket de skulle sälja 2014, det var på 500 miljoner kronor. Den har man fortfarande kvar. Man hade kvar efter när man rapporterade andra kvartalet, och i första kvartalet sålde man för 62 miljoner. Då blir liksom, och så får de en fråga på det här på konferensavtalet och kan inte riktigt substantiera varför fortfarande 500 miljoner. Det känns som en väldigt godtycklig siffra. Man sköter ett år på framtiden bara. Och då, som du säger, varför ska man anförtro sina pengar åt den när det finns bolag som, och ett av bolagen som jag tar med idag, som i kontrast då, omsätter en miljard och har tjänat ungefär 200 miljoner om året, som värderas till ungefär samma pengar. Och då blir det liksom för mig en no-brainer. Vi ska hålla tittarna lite på halster på vilka aktier de ska få ha. För du ska få prata om en aktie som du heller inte tycker man ska ha. Cancera. Jag tycker man ska akta sig för Cancera. Det är ett litet läkemedelsforskande bolag, 7 anställda. Väldigt spännande molekyl. Jag säger inte att det här är ett fiasko i vardande, utan jag ser att risken är väldigt hög i det här bolaget. Tittar man, jag har följt läkemedelsutvecklingen under ganska många år. Och jag har sett flera såna här exempel på just där det skapas en svans av förväntansfulla små aktieägare som pratar aktien, som bombarderar varandra med resonemang kring den här aktien. Och det här bolaget har inte... Den aktien har gått extremt starkt. Den har gått extremt starkt. Men vi har sett det historiskt, hur aktien går upp kraftigt på en positiv nyhet, och så sipprar luften ur, och så kommer en ny positiv nyhet kraftigt upp. Och nu befinner vi oss i det här läget när den har gått kraftigt upp. Och jag säger återigen, det här bolaget kan mycket väl lyckas, men de har så otroligt lång väg kvar innan vi har ett säljande läkemedel. Och det tror jag att jag menar man inte förstår som handlar den här aktien. Finns det något sådär, för det vore ju ändå kul att vara med på en sån resa någon gång. Nu är det troligtvis lite för sent, som du säger, det kommer säkert bakslag. Men hur ska man göra för att få vara med på den där uppgången som Cancera ändå haft? Vad är det, 300% i år? Man vill vara med på den resan. Ja. När vet man att det liksom är för sent att gå in? När taxichauffören börjar fråga dig om en aktie, då vet du att då är det för sent i just den aktien. Det du däremot kan göra är att du kan ju sprida din... Du kan ju ha små innehav i portföljen. Och jag säger inte att man prompt ska sälja Cancera. Jag säger att har man varit med om den här börsuppgången eller kursuppgången i aktien, så kanske man ska fundera på att sälja av åtminstone hälften, kanske lite mer, och ta ner risken. För att det är som binär risk i den här typen av bolag som vi talar om. Men däremot så kan du ju investera små pengar i fler bolag om man tycker att det är roligt. Problemet är att folk vill ju ha den där... Man köper trisslotter för att man hoppas på att få skrapa fram 10 miljoner i tv-soffan. Men det är försvinnande få som får göra det. Hade du kunnat gå in i ett sånt bolag? 7 anställda, en värdering på flera hundra miljoner. Nej. 800 miljoner. Och lite för att svara på en fråga. Hur ska man hitta de här? Ja, för mig som har en fond på 10-15 bolag och vill kunna sova tryggt med de bolagen, så är det här inte ett sånt typ av bolag alls
som jag skulle kunna investera i. Däremot så i en något senare fas. Därför att det blir för binärt. Och om man då kan förlora alla pengar, vilket är ganska överhängande risk. Ja, antingen så tjänar du väl, inte vet jag, 10-100 gånger pengarna. Eller noll liksom, på något sätt. Det blir inget halv. Det finns inget troligt ganska bra scenario. Jag vill ha ett troligt bra scenario. Och så för att svara på en fråga. Jag investerade i Vostok Nafta för 2 år sedan ungefär. De hade då 2 bolag. Det var ett holdingbolag med 2 innehav. Avito och det ryska blocket hade aldrig gjort någon vinst. Så det var lite, men de var precis på väg att göra det. Och om man då ser en kraftig tillväxt, fasta kostnader, och om man då kan komma in typ året innan eller samma år som man gör första vinsten, då kan det vara en bra resa och inte så jättemycket risk kanske, för då har de en beprövad affärsmodell. De har liksom intäkter, man ser att liksom kunderna vill ha deras produkt, men du kan ändå, marknaden kanske ändå inte värderar in den här enorma tillväxten som du kan få, speciellt om det är en skalbar affärsmodell. Och det får de inte vara för långt kvar till genombrottet. För mig, alltså, sådär. Och det är väl också ett mellanting mellan just de här lite förhoppningsbolagen eller liksom tillväxtbolagen och de tråkiga etablerade mångmiljardbolagen. Och där hade vi ett sånt exempel. Jag tänker på Orexo då, som när de fick sin produkt Subsolv godkänd i USA mot opioidberoende, då tog man inte längre risk på själva produkten, utan man tog risk på hur mycket kommer den att växa. Och det var ett sånt exempel där man i den här typen av läkemedelsforskning kan gå in, och den hade en väldigt bra utveckling efter det. Kan det vara svårt för privatpersoner att hänga med på det exakt vilket stadium man är i, som du säger? Ja. Det är lite det du vill varna för, kan säga. Ja, det är svårt. Det är jättesvårt. Hörrni, nu ska vi prata om de bolag ni faktiskt gillar. Ska du få börja, Thomas? Ja, om jag ska uppehålla mig då kring den här branschen, i alla fall närbesläktad bransch, så tycker jag att Biotage är ett spännande bolag. Det var så här superhypat kring millennieskiftet. När man skulle kartlägga det mänskliga genomet, så var allting som handlade om DNA-sekvensering och sådana saker, det var superhett. Den här aktien kollapsade fullständigt, och nu har de byggt en väldigt stabil och bra verksamhet runt medicinteknik, kan man tala om. Men de servar den här liksom genuina grundläggande läkemedelsforskningen och växer ganska bra. Gör schyssta vinster, och när jag säger att de växer ganska bra, de växer bättre än BNP. Vi talar inte om några tillväxttal som är tvåsiffriga. Men dessutom så delar de ut ganska mycket pengar. Så att det här är också samtidigt en lite fin utdelningsaktie. Så det är en sån aktie som jag gillar. Det är ett bolag som har gjort en turnaround helt enkelt. De har gjort turnarounden sedan lång tid tillbaka. Nu har de en stabilitet som vi liksom inte såg för 10 år sedan. Men den konsolidering som sker i läkemedelsbranschen, är den bra eller dålig för ett sånt här bolag som säljer till? Den kan vara dålig. Det beror helt och hållet på vilken innovationshöjd du har på dina verktyg. De stora läkemedelsbolagen, de har ju rent defensiva konsolideringar. Samtidigt så kommer det underifrån otroligt mycket spännande läkemedelsföretag. Vi har till exempel amerikanska Gilead som var ett litet bolag och som idag är ett stort läkemedelsbolag och som bara dykt upp så där och sprungit förbi de här big pharmas. Och de har en annan approach till forskningen. De har ett större sug efter de här mer innovativa lösningarna. Så säljer du enbart på trötta gamla bolag som AstraZeneca, ja, men då kan det vara svårt. Men jag tror på så att det svaret finns en var egentligen det finns en framtid. Det på grund finns av de en framtid, andra. Precis. Men du, sen så säljer man ju ändå till offentlig verksamhet. Mm. Och nu när Europa går så dåligt, är du inte orolig för det då? Alltså, vad är du orolig för? Jo, alltså, vi har ju sett att Europa har ju haft en sämre utveckling i det här bolaget under den senaste tiden. Och det är inte att undra på, därför att akademierna som är offentligt finansierade, de har ju en större andel av kakan i Europa. Men bolaget växer bra i USA, där vi har omvända förhållanden. Och samtidigt så ser vi ju hela tiden att det kommer statliga stimulanser på olika områden. Ursäkta mig. Varför skulle det inte kunna hända inom akademin också? Kanske inte i brådrasket, men USA ändå, det är där tillväxten finns. Vad säger du? Tittar du någonting på läkemedelssektorn? Absolut. Jag letar efter sådana som har återkommande intäkter eller recurring revenue. Så där är ju medicinteknik intressant. Intressantare kanske än just läkemedel. Jag tittar på Orex också, men blev aldrig riktigt komfortabel kring att det blev så binärt kring en produkt. Återigen, om man har 100 aktier så är det fine. Liksom. Då kan man ha rätt i ungefär hälften.
Nej, så jag har tittat, jag vill gärna vara exponerad mot den här demografiutvecklingen vi har. Vi blir äldre och äldre, vi är äldre och sjuka längre, och vi blir fetare och får följdsjukdomar av diabetes och så vidare. Jag har inte riktigt hittat något bolag som riktigt är attraktivt nog för att investera igen. Men återigen, kanske. Jag har tittat några. Vad tar du med dig för ett bolag? Heter? Jag tar med mig Transmode bland annat. Transmode är ett bolag som växer tack vare att vi i princip använder mer datatrafik i våra nät. Så att, Transmode erbjuder ett sätt för telekomoperatörer att utöka den här kapaciteten för data utan att investera i termer av att de bygger större fibernät. De låter telekomoperatörerna få bättre kapacitet utav de existerande fibernäten. För de har en fantastisk optisk fiber, eller? De kom till börsen för ett par år sedan. Ja. Alla är överens om att de har en fantastisk produkt. Mm. Men aktien har gått kräftgång det senaste året. Absolut. Varför då? Jag tror att det beror på ett par saker. En är väl lite grann att det har varit kanske lite stolpe in hittills för dem. Det är ett bolag som ändå drivs av att ett fåtal kunder, för den branschen är också rätt konsoliderad, telekombranschen, ska investera. Så det är inte så mycket återkommande intäkter egentligen då. Återkommande blir det ju när de fortsätter expandera sin kapacitet, vilket jag tror. Vår användning av data växer med 40% om året ungefär. Och det är bara att tänka YouTube, Netflix, molntjänster. Det kommer nog bara fortsätta. Och det kommer nog bara fortsätta i andra delar av världen än de allra mest utvecklade. Så jag är inte orolig för den underliggande tillväxten. Däremot så kan det bli mellanår då. Och om man då får just stolpe ut på ett par stora kontrakt. Historiskt har det alltid fixat sig. Om UK har gått ner så har Tyskland gått upp. Om USA har gått ner så har Norden gått upp och så vidare. Men så hände det kanske 2012 och 2013 gick allt rätt, och sen 2014 har allt gått fel i den bemärkelsen. Nu är det inte en katastrof tycker jag, men det har gått från att vara ett tillväxtcase, man växer med tvåsiffriga procenttal, till att krympa med samma. Och ett bolag som då har en hög bruttomarginal och hög operationell leverage, då halveras vinsten i princip, därför man sitter med samma fasta kostnader då. Just det. Så det är det som har hänt, och då halveras vinsten, ja, på en kortsiktig marknad så halveras kursen. Så det är väl det som har hänt. Det är helt enkelt värsta köpläget nu. Jag tycker det. Jag tycker att det är mycket intressant. Jag började köpa i det här bolaget för det var ett och ett halvt år sedan kanske, då aktien var på en något högre nivå. Sen så att det var 80 eller sådär, va? Sen var det uppe i 120 när allt gick bra. Då kanske en kortsiktig marknad extrapolerar för mycket uppåt, att det ska fortsätta växa med 20%. Och sen är plötsligt så bolaget hälften så mycket värt på marknaden. Jag tycker inte att bolaget, det riktiga värdet, är hälften så mycket. Och om man då tror att när det vänder och omsättningen vänder, då kommer vinsten vända kraftigt också. Så att då ser man ett bolag som kanske värderas på 7-8 gånger rörelsevinsten nästa år. Det kan inte vara så att de tar stryk av att de här andra har svårt att växa, alltså deras stora konkurrenter som Ericsson och Nokia och sådär. Att liksom, det är ändå en rätt trist marknad. Det är en väldigt liten nisch. Alltså, de beror inte så mycket på om Ericsson, som är så enormt mycket större, och det här är några som har brutit sig ut från Ericsson och har lite andra konkurrenter. Men det man ser är att både de och deras konkurrenter i nischen har gått svagare. Och det kan mycket väl hända. Deras kunder tänker inte kvartal, de tänker kanske i 2-3-årsplaner. Liksom, hur ska vi öka kapaciteten? När ska vi investera i den här nischen? När ska vi investera i den här nischen? Och just nu så verkar Transmode och deras produkter vara lite out of favor. Aktierna out of favor. Och det är då som jag blir riktigt intresserad. I ett bra bolag med bra ledning och en fundamental underliggande tillväxt som är väldigt hög. Jag tycker det låter jättespännande. Det enda jag är rolig för är att kan man inte tillräckligt om teknik, så kanske de har någonting som blir verkligt på riktigt out of favor och inte kommer tillbaka. Har du någon sån oro? Ja, absolut. Alltså, det är nog det mest bolaget med ett högst teknikhöjd liksom, i min portfölj. Därför har jag lagt väldigt mycket tid åt att förstå just den här nischen. Jag har träffat folk som jobbat med utveckling i telekombranschen, folk som jobbat i det här bolaget både nu och förr. Jag kollar på konkurrenterna och tar lite genvägar till att förstå bättre. För jag kommer aldrig bli en expert själv då, men då om jag lyssnar på ett antal experter så kan jag ändå förstå om det finns några vindar som blåser som skulle göra deras teknik obsolet i en medellång period, säg 5 år, som är mitt investeringsperspektiv. Och med det gjort så är jag inte speciellt orolig. Är du övertygad?
Jag vet inte, jag blir lite nervös. Halverad vinst, åtgärdsprogram i bolaget. Det är, liksom, det är inte riktigt sånt. Men å andra sidan, vi på Placera, vi har en placeringshorisont på upp till 6 månader när vi skriver vår analys. Ni har inte tålamod. Egentligen så är det här ett bolag som vi... Man skulle kunna säga att ja, men det är kanske bra risk-reward att köpa just nu när den är riktigt nedtryckt. Men det är ett bra bolag i grund och botten. Ett bra bolag, absolut. Känt för att vara absolut. Och jag är övertygad om den här långsiktiga strukturella analysen att det enda vi vet med säkerhet är att bandbredden kommer, liksom kapaciteten i näten, det är det som kommer att efterfrågas och stiga. Men jag ska nog gärna se ett kvartal där det liksom har stabiliserat sig lite. Då har kursen redan sprungit iväg. Ja, förmodligen. Vad köper du istället? Ja, jag skulle väl kunna tänka mig att Haldex är en sån här tråkig och bra aktie. Jag tror att du sa tråkig själv, annars hade jag sagt det. En verkstadsaktie. Verkstad är liksom, det ser riktigt illa ut inom verkstaden, men de här gör ju då delar till fordonsindustrin. 50-53% av omsättningen ligger i USA som växer kraftigt. Bolaget är ganska högt värderat på basis av årets vinstprognos, men om nu aktiemarknaden får rätt, om vi får rätt, så kommer vinsten att fortsätta stiga rätt snabbt. Och så är vi nere på en riktigt anständig värdering för redan nästa år. För nu ligger vi på P/E 15, tror jag. På... Ja, den är till och med lite högre. Ja. Men det kan man leva med. Om vinstökningen är hög så måste ju prislappen per definition vara hög ifall man nu tror på den här vinstökningen. Så... Du kör lite USA-kris. Jag tycker att USA känns lite lockande med tanke på den amerikanska ekonomins utveckling. Men med det sagt så ska vi inte glömma bort att de har verksamhet i Europa också. Och fordonsindustrin i Europa, framförallt den tyska då, går ju överraskande bra med tanke på hur det dåligt det går i övrigt. I övriga Europa, precis. Och de har fått lite order i USA, eller förlåt, i Tyskland också senaste tiden. Så att det ser ganska bra ut. Jag tycker att de är on track. Och det är en bra, stabil grund i en portfölj där man inte bara ska syssla med högriskaktier som Transmode. Skulle du köpa Haldex? Vid något tillfälle, absolut. Jag tittar ganska mycket på bolaget också på andra delar i den värdekedjan. Jag var i en fabrik där man... en kund till Haldex helt enkelt som använder de här i sina axlar. Och det är helt klart ett fint bolag med återigen rätt mycket recurring revenues, trogna kunder. Och helt klart, jag håller med om att USA per se, en USA-exponering är ju väldigt intressant, tror jag, de närmaste åren. Det europeiska experimentet vi håller på med har ju fått... Alltså, det är många som börjar fundera på hur väl det funkar, alltså EU med en fri marknad. I USA har de ändå en väldigt heterogen marknad med 300 miljoner människor. De har en centralbank, de har hittat massa gas. Så att de går från ett import till nettoexportör liksom, av fossila bränslen. Så att, det är inte dumt alls, tror jag, att vara exponerad mot den marknaden. Men du köper istället? Jag köper istället Invisio, som också är en USA-exponering indirekt, kan man säga. Invisio är ett teknikbolag också som gör en kombinerad hörselsnäcka och hörselskydd som hittills mest används av specialförband inom militären, därför att de jobbar i sådana miljöer där du behöver kunna ha ett bra hörselskydd för att du avfyrar vapen och det är saker som smäller runt omkring dig. Och samtidigt så är kommunikation extremt viktigt med dina kollegor. Det speciella med Invisio är att dels att de inte har hörselkåpor, då, vilket är ett jobbigt att ha i Afghanistan och Irak, där du svettas 8 liter om dagen utan det. Och dels så leds ljudet genom kraniet, något som heter bone conduction, vilket gör det väldigt lätt att isolera ditt tal. Så att om du då står och skjuter ett gevär och talar samtidigt, så kan den som lyssnar i andra änden bara höra en röst. Vilket är ju väldigt bra i en sån situation. Man kan också se en massa andra användningsområden som kravallpolis eller gruvarbetare eller tung industri och så. Men ett bolag som... Alltså, det låter jättespännande med själva tekniken att det går genom kraniet, men lite läskigt att man ska tycka att det här är bra eftersom vi har ju mycket väpnad konflikt som ökar. Alltså, man ser ju underliggande tillväxt för ett tabula. Det finns säkert en tillämpning inom barnuppfostran också. Ja, det får man ju hoppas på. Nej, men absolut. Det här handlar ju om audioteknologi. Alltså, och de kommer från, för 5 år sedan ungefär, så var det ett bolag som sysslade mest med konsumentvaror. Det visade sig inte vara speciellt lönsamt. Och den här teknologin visade sig ha en väldigt tydlig användning just i specialförband. De är också...
speciellt man jobbar så att de kan rigga rätt långt fram i teknikutveckling och ta in och testa saker. Så det som hänt med det här bolaget är att de har tagit fram en produkt i samråd med militära förband, haft ut den på testning och nu börjar orderna komma ordentligt. Så att förra året omsatte de, 2013 omsatte de 85 miljoner. De omsatte mer än det första halvåret i år och i år, på helåret kanske 200 miljoner. Och kommer, apropå det här, göra vinst första året. Det här verkar bli det första året med vinst då, på sista raden. Och vad är det för börsvärde på den här omsättningen? På 600 miljoner ungefär, 650. Så om man nu ser att de kan, nu är de liksom precis i spetsen av i toppen av pyramiden där de har specialförband och dels kan utrusta de flesta specialförband i världen, vilket jag tror är ganska rimligt, för jag var på en försvarsmaterielmässa i Paris i början av sommaren och såg att konkurrensen är långt efter eller satsar på andra saker och det, de känner sig ganska ensamma i sina utvecklingsprojekt då, att de inte har så mycket att konkurrera med i sina upphandlingar. Om man då kan komma in ner, längre ner i pyramiden och utrusta även reguljär förband, då blir det plötsligt, apropå USA, 3 miljoner soldater ungefär. Så att, ja, och det kostar ungefär 100 000 att utrusta varje soldat med sin utrustning. Så på det priset faller. Absolut, men det kan ändå bli... Det kan man leva med. 10 gånger. 10 gånger. Var är det noterat? På First North. Så det är ett bolag som har huvudkontor i Danmark och ligger kring det här audioklustret där alla hörselapparatsbolag ligger. Men de har noterat i Sverige i princip därför att det har varit lättare att finansiera det här. De största ägarna är Erik Penser och Martin Ebner i princip. Det är ett jättefint bolag, jag håller med om det. Jättespännande produkt. De växer så det bara knakar. Jag tittar man på aktiekursen igen, då känner man den där oron. Och det roliga var att vi tittade på den här aktien för inte så länge sedan. Och när vi försökte räkna på det, det är svårt att räkna på det här bolaget i närtid. Det vi ser är att ja, men fine, framtiden ser jätteljus ut. Men återigen med vår ganska korta horisont så kände vi ändå att med ett P-tal på mellan 35 och 40 på årets vinst som är genuint osäker. Vi vet att den här typen av bolag kan dra på sig oväntade stora kostnader för marknadssatsningar och vad som helst. Så kände vi att ja, men man kanske ska avvakta lite grann, se om det kommer ett svagt kvartal så kan det vara en bra entry point. Men jag gillar ju bolaget, det är ju fantastiskt. Det är väl lite så man ska tänka. Alltså att ofta... ja. Man ska ju gilla bolaget i grunden, ja. Som Transmode. Ja. Ett bra seriöst bolag i grunden. Men du kan säga samma sak om Fingerprint. Nej. Jo. Nej, det är ju ett totalt oseriöst bolag i jämförelse. Så jag skulle också säga att man gillar bolaget, man gillar ledningen, vilket man gör i Transmode. Det gör man kanske inte i Fingerprint. Nej, jag vet inte. Nej, men jag tror det är bra, alltså urvalskriterierna. Alltså, sen måste inte du nödvändigtvis gilla eller använda produkterna, för där kan man gå lite fel. Alltså, om man inte tror man är typ konsument för någonting. Men däremot att man ska förstå varför kan jag se det här bolaget ha en succé och varför det ska hända. Det måste ju ändå vara en ingrediens någonstans. Det kan man kanske hålla med om i Fingerprinten. Mm. Förstås. Ja. Nej, men det är... Nej, men det är svårt där. Det beror på bra fantasi man har, kanske. Men det är därför ni är här, för att liksom reda ut det här för oss. Mm. Vad som är bra och vad som är dåligt. Jag tycker vi har fått ett jättebra, jättespännande samtal. Några bra tips. Tack så jättemycket för att ni kom. Tack.